Sen är vi på hittat kvota att hitta halvföda här. Och kommer rygga. Ja. Hallå. Sen måste jag ner och hämta ryggsäcken. Kolla den här då, väggen. Spännande. I want to be a ruler. He wants to be a ruler. Håll i 10 sekunder till. Okej, nu kan du släppa. Igen. Så lugnt med Jenny. Innan du faller för någon. Oh, you're a flop. Turn it back, back. Hey, what is it? When I put you down to this situation, what's the motherfucking word I'm in mention? Gonna take you to your... Oh, yeah. Now, because it's a mess, right?